can start the mom hosting. Yes, I'm hosting the door. No, fast. Yes. Oh my, no. Hello, baby. No, baby, start the picture. De har varit med sen ja, de har det. Jag tyckte de bara var släckte. Ja, precis. Ja. Vi hörde ju att Mörsen slängde med handboken ganska sent. Alarmsmålvakt. Ja, jag hörde det. Ja. Då tänkte jag, jag har ingen koll på dem så. Stämningen vet jag när Erik började och de var fantastiskt schyssta. Liksom och knyta med den här. För helvete, jag fick mjölk! Det behöver inte vara. Nej, men så är det ju. Många gånger är det ju liksom, okej, du slår från min plats. Ja, precis. Du ska bara lyckas ner. Ja, precis. Super, alltså. Ja, men ser du? Bra syn. Värmlands handledare, de bröt han ju bägge två. Hur vann? Ja, i förra året. Det får man inte upp. Nej. Då gäller det att vara snabb, alltså, snabbt på sin historia. Jag tänkte att jag ger upp i fan.
det är ju den enda sporten i och för sig där alla kroppskonstitutioner får vara med och spela. Liksom allt från 150 kilos kolossen. Ja, precis, till den här 50 kilos åsnan. Ja, men det är bara för att de är snälla händer säkert. Det är inte riktigt position, men det kan man inte vara. Bra, mycket bra! Det är mycket det kommer. Gå efter, Kom igen ner! Oh, snyggt!
Så är det nog, men samtidigt så är det lätt att tankarna får iväg någonstans, någon annanstans. Ja, det är så man ska ja. Och det märktes nog i Uppsala mest där. Ja. Du känner att ni har en bra sätt.
Jo, men då, det är ändå en rutin och liksom hela det här. Liksom. Nej, det är exakt. Kasper! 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 Kas
Svårt att glömma här. Allting är väl relativt, men liksom, jag vet inte, det blir... Jo, för att vara på sån... Ja, exakt, ser de. Det är ju liksom på... Nej, de kör bara... Ja, det är ju... Vad heter han? Han är ju... Just kontrarna, då.
i och för sig en duktig kille. Ja, jo, men så är det ju absolut. Det är ju ett annat krigande. Max! Kira! Antingen möter du två. Jag vet inte, du vet inte alla två. Bra moment! Kött, vinta!
Nej, så. Nu åker jag med. Det är både den här, det är liksom, det är precis.
Ja.
Ja. Thank you.
Måste kan vara bra. Ut i fjärna. Nej, men Kasper är lite